Mina damer och herrar, välkomna tillbaka till en ny episod på kanalen. Jag måste tacka för era kommentarer och för att ni tittar på den här serien. Och det fanns två kommentarer som fick lika många likes. Och det är egentligen två backar. Ni vill egentligen att jag ska köpa in Granqvist och Lindelöf. Och jag tycker det låter som en bra idé. Jag menar, de här två, alltså de är bra. Alltså, okej, kanske inte Fällman. Han har varit okej, vi har haft en svensk där, det är kul. Visst, men vi behöver göra någonting åt den där försvars... alltså backlinjen. Så det ska vi försöka ordna idag. Ja, vi snipar en Victor Lindelöf, 1000 coins. Ja, vi kollar om vi får någonting. Jag har ingen aning vad det här är. Jag vill ha någon svensk, snälla. Pastore! Vad gör han i Roma? Jag vet inte ens hur walkout ser ut. Om jag någon gång skulle få en walkout så har jag ingen aning hur det ser ut. Jag vill gärna ha en svensk, snälla. Mina damer och herrar, vi ska in i den här matchen med det här laget. Jag tror faktiskt jag gillar det här. 4-2-3-1 wide i den parentes 2. Jag har tyvärr ingen CDM eller mittfältare så jag får köra Fällman här faktiskt. Tillfälligt, så det blir lite defensivt, men jag får skaffa in där en mittfältare ordentligt. Och sen ska vi skaffa in Granqvist här. Men vi har ändå Jansson, han är väl ändå helt okej. Så ja, vi behöver en mittfältare framförallt. Men nu kör vi. Där ska vi se vår första motståndare, 100 i kemi. Det ser riktigt okej ut. Inte överdrivet bra. Sen har ni sagt till mig, det finns special finishing. Jag vet inte vad det var ni hade sagt till mig. Men jag har inte kollat upp det, jag har inte hunnit. Jag sa att jag skulle göra det, men nej, jag har inte gjort det. Zlatan! Zlatan! Sån otur redan där, kunde blivit 1-0. Kolla, han håller på så. Okej, ja, vi står här hela dagen. Bra. Kör direkt! Alltså jag är så dålig på att finisha. Come on. Zlatan på direkt skott. Vem har vi här? Fällman. Vår mittback. Tänk om han hade gjort ett drömmål. Men du hade varit legend i denna serien. Han har ändå varit med från nästan hela början. Kan det stämma? Jag kommer inte ihåg. Han springer förbi bara. Kom in Niklas Hult. Boom! Han vet inte att mina ytterbackar är snabba. Han tror de är svenskar. Ingen kan springa. Ingen svensk är så snabb. Hej, hej, hej. Det ska vi ha. Ska vi ha. Zlatan! Oh my days, Zlatan! My days, som tur han har. Zlatan! Ah! Yes! Come on! Sån turmål, men det spelar ingen roll. Jag bryr mig inte. Alltså, jag är för dålig på försvar här, men jag menar avsluta. Jag är riktigt dålig på att avsluta, det ska jag säga. Jag har inte gjort min läxa när det gäller avsluta. Jag brukar faktiskt lära mig ordentligt FIFA 20, men nu lär vi oss och samtidigt spela in den här serien. Ja, nu. Han är nervös. Han pausar. Han förstår inte hur han kan förlora mot det här svenska laget. Åh, nej. Målvakt. Målvakt! Vad är det med dig? Bra. Alltså det är skämmigt. Det där ska inte hända. Skjut, sparka eller boxa bort den mot hörna hellre än det där. Det där var det farligaste. Fint. Fin boll. Hej! Straff! Jag lovar, jag kan inte ta straffar ändå. Jag vill inte ha straff. Jag lovar er. Jag kan inte ta straffar. Jag har fått straff tidigare. Jag fattar inte vad man ska göra. Jag kan inte ta straffar. Alltså jag fattar inte de här. Straffar, frisparkar, jag fattar inte det. Jag har inte lärt mig det på detta FIFA. Så jag bara gör någonting. Jag vet bara att jag ska typ tajma det, skjuta. Och sen hoppas jag och ber att den liksom går in. 2-0, kom igen nu. Hej, han har fått kortslutning, jag börjar dribblas. Det gjorde lite ett dugg förut, ni såg hur han stod still. Gå hem, gå och lägg ägg. Nej, sluta ögonen. Ekdal! Oh my days! Zlatan vrid och vänder! Det där är skämmigt, Zlatan! Du ska sätta den! Du är ju Zlatan! Men jag vill ha den andra spelaren! Kolla nu! Vad gör han i mitt ytterback? Titta! Tre stycken är på den spelaren och vi får ändå inte bollen. Oh my days, jag får hjärtattack! Tack.
Det där måste vara ett mål. 3-0. Vi spelar riktigt bra. Där har vi det. Come on. Första vinsten för idag. Så ska det gå. Passningsspel, det är det här FIFA handlar om. Man måste vara väldigt ha tålamod liksom. Tålmodig måste man vara. Det här vet jag inte vad det är, så ni får jättegärna säga till mig om ni vet. För Champions Qualification måste man göra det. Och det här vet jag inte heller vad det är. Jag har ingen aning. Jag bara kör liksom. Let's go. Vet ni vad? Vi behöver skaffa in en bra mittfältare. Nej, jag kanske får honom för 150. Nej, det trodde jag inte. Jag bara nästan skojade. What? Jag fick honom för 750 coins. Hallå, tack så mycket för det. Mina damer och herrar, vi ska in i match nummer 2. Jag har fixat en hel del. Vi har köpt in 3 nya spelare. Vi har Forsberg här, vi har, jag vet inte vem det här är, Johansson. Men han såg riktigt stabil ut. Jag behöver någon bra försvarare där. Som CDM. Vi har köpt in Granen, legend. Och ja, vi har fixat till så vi har Sverige, alltså ikonen där. Så det kan ni ju se. Och så har jag även köpt till Sveriges kläder. Så vi är riktigt ordentligt nu officiellt det svenska landslaget. Nu kör vi. Då ska vi se här, mina damer och herrar. Oj, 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 engelsk lag. Oj, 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 Sveriges landslag. Kul att se Zlatan där med gulvit. Gulblå, förlåt, helt borta. Ja, nej, har det redan börjat? Har det redan börjat? Bort med den. Ah! Ah! Bra! Bra, bra, bra. Nej, nej. Det där ska inte hända. Det ska absolut inte hända. Bra! Moberg Karlsson! Moberg Karlsson! Kom igen, bli matchhjälte nu. Vi lägger den till Zlatan. Zlatan! Oh! Hallå, jag får ju inte den spelaren jag vill. Jag hatar det. Bra! Snälla! Snälla Forsberg! Snälla Forsberg! Ja! Yes! 1-0! Come on! Forsberg! Helt klart bättre än Ekdal. Jag vet inte hur många chanser Ekdal fick i den förra matchen. Forsberg behöver en chans. Visserligen var du väldigt nära, men det spelar ingen roll. Det är 1-0 Sverige. Yes! Come on! Come on! Robert Karlsson! Skottfintar! Lägger den! Skjut! Oh, men du, han sköt luft. Han sköt på riktigt luft. Åh, nej, du skojar. Hur fick han till den utan att jag märkte? Ej, domman! Du skojar, han var inte ens offside. Vilket läge han hade. Hur går han förbi? Hur går han förbi? Ah! Oh. Jag har fått försvara ihjäl mig i denna matchen. Kom igen, Moberg Karlsson. Skott fint. Gott! Yes! Come on! Moberg Karlsson! Gå härifrån, man, med ditt engelska lag. Sverige är bäst. Så där, mina damer och herrar, vi spelar in den sista matchen en annan dag. Men vi har några packs här. Vi ska se om vi får någonting. Nej, kolla om vi får någonting här borta. Ingenting här. Bakayoko, inte han. Inte han dyr. Eller jag tror, alltså, jag tror man får så här priser i slutet av veckan eller någonting. Titta, jag får as mycket coins och nya packs. jag kan inte ens liksom spela klart det. Ah, ja. Vi öppnar nya packs alltså. Tänk om jag hade fått något asbra. Vi tittar på det här. Rosa färg, betyder det någonting? Zlatan! Vem är du? Vi är sämst, men. Då, mina damer och herrar, går vi in i dagens sista match. Och vi har fortfarande egentligen oförändrat lag. Let's go! Där har vi motståndaren. Oh my days! Han har sån här screamkort och han har ett riktigt bra lag. Överlag. Hur ändrar man namnet på sitt lag? Det står fruktriket där. Jag vill ändra det till typ, jag vet inte, Sverige eller någonting. Hur gör man det? Ni får jättegärna säga det till mig. Vi får inte förlora denna matchen. Är det gått så bra? Ah! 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 Målvakt! Vad är det där? Hallå, alltså, varför rensar inte min målvakt av sig själv? Krävs det liksom hjärna för det? Alltså, han har släppt in så konstiga mål, den här Olsen. Där då! Där då, kom on, Moberg Karlsson! Ge den till Zlatan! Han är för seg, Zlatan. Skulle behållit det med Moberg. Kom igen, Moberg! Kom igen, Moberg! Hallå, varför tar du sån tid? Det är sinnessjukt att jag inte fick iväg ett skott där.
Ja då, nu kör vi. Kom igen Sebbe. Men jag är så dålig på att avsluta. Hallå, bollen studsar ju till honom. Zlatan, vart ska du? Varför springer du på djupet? Du behövs där. My actual days. Att vi inte kan göra någonting. Hallå, vi kan inte hålla en boll. Alltså mina spelare kan inte spela fotboll. Det är som om de tillhör en annan sport. Han har bara fått ett turmål. Det är därför han leder med 1-0. Bra. Forsberg! Ja, men du skojar! Varför går alltid mitten på målvakten? Varenda skott jag gör. Titta in det här. Tack för att du kan rädda någonting. Ja, snälla i med den! Kuss! Forsberg, kom, krama Zlatan! 1-1! Fy vad nice! Ja, kör vi! Zlatan! Oh my days! Niklas Hult! Nej men alltså, titta på det där! Nej! Ho! Vi överlever alla hans anfall. Titta! Ta emot den! Jag står ju... Kolla in det där. Målvakt. Bra gjort! Mycket bra gjort. Alltså... Nej! Jag kommer få hjärtattack. Alltså den här serien är inte bra. Man ska inte spela med Sveriges landslag! Bort nu då! Titta. Han har redan bollen igen. Är vi så dåliga i Sverige att vi inte kan passa ens bollen? Varför är ingen med? Ingen är med. Alla i hela laget stod stilla. Ja, men titta in det där. Ja, det är 3. 3. Kolla nu. Hela laget står stilla. Vad gör ni? Är ni på fikarast? Där! Gå och lägg dig. Pissmatch. Det var det här var. Ja, nu är jag bara på dåligt humör, så vi struntar i den här sista matchen. Vi måste ändå vara nöjda. Vi vann i den här episoden alltså 2 av 3 matcher, så vi är nöjda för det. Men vi har vårt svenska landslag. Det ser ut så här. Vi har ungefär 5000 coins där, 5700. Jag tycker att vi ska förbättra lite i laget, och ni får gärna skriva vem eller vilken spelare ni vill att vi ska ta in. Hoppas ni tyckte om den här episoden. Om ni gjorde det så får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte gärna skriva en kommentar vem ni vill ha i nästa episod. Och så hoppas jag att vi syns i nästa episod. Ha det gott allihopa.